1, 2. Kör! De är iväg i lopp 6, V5-avslutningen, V4-2. Nummer 2, Jullan till ledningen, följd av eh, favoriten 4, tack Tackfoto. Från tillägg har vi 13, eh, Sackpoint CC, som kommer fram först i andra spår. Galopp hade vi 11, El Toro. Fram i andra utvändigt håll, Claude Bussy. Så går nummer 13 Sackpoint CC, ner i rygg på ledande två, Jullan Palema. Framåt först i andra spår då, nummer 12 Claude Bessu. Som trea på innan följer fyra, Tack Photo, med i andra utvändigt, nummer tre, Carburetor. Längre ner som trea i andra spår, nummer nio, Chick. Fjärde utvändigt, tio, Anita Rock. 500 meter gick på 17,6. På ledande två Jullan Palema som nu har 1500 meter kvar. Leder med 12 Claude Bussy på utsidan. I rygg på ledaren 13 Sackpoint CC. Sedan följer som två i andra spår nummer 3 Carburator efter en liten lucka. Där bakom nu i tredje utvändigt nummer 4 Tack foto. Favoriten i loppet. Ledande två Jullan Palema närmar sig 1000 meters passeringen. Har 12 Claude besy på utsidan. Varvet på. Kilometertiden 14,9. I rygg på ledaren 13, Sackpoint CC. Två i andra spår efter lucka. Tre Carburator. Tredje utvändigt, fyra Tack Photo. Fjärde utvändigt, nio Jippi Chick. Femte utvändigt, tio Anita Rock. Som trea på innerspår efter en lucka, nummer fem, Libellus. Det är lucka till de övriga. Strax ska de ut på den sista, bortre långsidan. Knappa längdens ledning där framme för Hans Krebas och nummer två, Jullan Palema. Leder med 12, Väcklåda utvändigt. I rygg på ledaren 13. Sucpoint CC. Dessa tre har nu en lucka till de övriga. Strax framme som fyra, då, nummer fyra, Attackphoto. 1500 meter gick på 14,5. Strax in i slutsvängen, nummer två, Julian Palema leder. Attack i tredje kommer från fyra, Attackphoto. Det biter bra där i tredje spår, Längre ut i fjärde spår har vi nio, Jippijik. Två Jullan Palema leder. Här kommer i fjärde, tredje, fjärde spåren nummer nio Jippie Chick. som är på väg att runda fram först till andra spår. Får direkt grepp på ledande två Jullan Palema. Det grepp för nio Jippie Chick. Bakifrån tio Anita Rock. Nio Jippie Chick leder. Tio... Anita Rock kommer upp utvändigt. Det står mellan nio Jippichick och tio Anita Rock invändigt. Försöker också fyra attackfoto. Det är 100 meter kvar och grepp för nummer tio, Anita Rock. Invändigt nio Jippichick, men tio Anita Rock vinner.